Jaha, Jonas, nu är det upp till bevis. Du har ju fått en uppgift, en utmaning från mig och Agneta. Att memorera alla artister som har varit med i Bingolotto under det senaste året. Och det här är ju jättesvårt. Din utmaning är betydligt svårare än vår. Så många artister som har varit med. Vi har förberett lite lappar. Jag börjar med första, så kan du förbereda nästa fråga. Fråga. Den 28 augusti 2022 underhöll ett band Bingolotto-tittarna. Vilket band var det här? Ja, det var i program 1255 och det var GES som uppträdde, om jag inte minns. Det är inte sant! Okej, här kommer nästa fråga då. Ja. Klubb After Dark glittrade till Bingolotto med show, sång och dans. I vilket avsnittsnummer? 1261. 1261 är rätt! Jag fattar inte hur du gör. Den 18 februari 2023, vilka två artister var med i Bingolotto då? Då var det Nick Borgen och Nanne Grönvall sticker upp där i palatset. Det vill du jobba med nu. Ja, jag priser. Nanne Grönvall stack upp där på Lovisa. Ur en riddarborg då, Nick Borgen. Ja, det är helt rätt. Okej. Okay. Vilka artister gästade Bingolotto i programnummer 1272? Ja, det var ju alltså uppesittarkvällen då, 23 december. Det hade vi en hel rad. Det var Chris Clefford, Arvingarna, Anna Bergendahl, Måns Zelmerlöw och Carola Häggkvist, Sanna Nilsen, Helene Sjöholm och Anna Stadling, Tone Sekelius och Rickard Söderberg. Ja, men det är helt fantastiskt! Alltså, det är så jävla otroligt! Bra! Hur gör du? Är det bara bilder alltså? Ja, precis. Jag har ju då, här la vi ut de här länderna på kroppen på Oscar här. Men de här har jag lagt ut på en promenad genom min mammas hus och trädgård. Så att de här hängde i granen utanför, alla de här artiklarna. Ja. Undra vart den här hänger då? Kiki Danielsson har stött på Bingolotto-scenen under det senaste året. I vilket program var hon med? Just det är min säng där. Stegen upp på sängen, program 1265 och program 1265. Wow! Vi hinner med en till här. Fråga. Jill Jonsson, Marcus och Martinez och Maria Sur bjöd på musik i ett avsnitt av Bingolotto under året som gått. Vilket datum? 7 januari. 7 januari, helt rätt. Wow! Vet vilket avsnitt det var? Det står en bag-in-box där. Och det alltså måste vara avsnitt 274, det är rätt. Vi hinner en snabb sista. Vilka artister sjöng på Bingolotto-scenen i program 1275? 75, då var det Nike Selmar, Paul Ray och Pericles. Helt rätt. Grymt. Helt rätt. Det var inte lite som rymdes i mammas hus. Allt det här i mammas hus. Ja, precis. Lite i trädgården också. Och lite i trädgården. Ja, då ska du få ett pris, förlåt. Tack Christian. Här är priset. En sommarkvällsmugg. Hoppas